Och jag hör en murm också. Ja, den här, en röd. En röd murm. Frågan är om jag klarar av det. Jag vill inte låta den här stanna här. Röd murm. Fan, det är ju asbra ju. Jag får gräva kistor så länge för jag kan inte ta den här röda på mig, ja, på egen hand. Det är den svåraste murmen att döda. Är det någon som har en uppdatering på hur det går för Matte och Alex? De kommer ju aldrig in hit och snacka med mig. Jag förstår inte vad de håller på med. Kan man döda dem där med kanonkul? Kan jag skjuta kanonkul på dem så de dör? Hej! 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 Sorry att det tar så lång tid, men vi blev lite upphållna av ett skepp där. Det är lugnt. Men jag tänker, vi plockar de här sista kistorna nu och sen så, när vi har gjort klart det, så hoppar jag ut så får du ta min plats här, så får du levelserna för de här kistorna som vi har. What? Why? För att jag är redan 50 nu. Well, I don't give a shit about yours, I'm 52, bitch. Är det 50 gold orders? Nej, men jag är garanterad, Legvin, så jag bryr mig inte. Jag håller på, jag har en röd merm här. Vi ska båda käka nu med. Vet du om man kan skjuta såna här mermaid artifacts med kanonkulor? Mm. Va? Aldrig hört. Jag sitter på en båt med massor med captain chests och grejer och en röd merm här snart. Så jag vill inte bara hålla på. I have been working for this. Jag vill inte bara sticka. En röd? Ja. Får du spränga den? Ja, jag ska försöka. Ska se om det går. Ja, du måste ha fyra kistor, fyra bärs. Jaha. Jag kan inte skjuta med kanonkulor eller något. Nej. Ja, så att Alex säger att det krävs fyra stycken tunnor för att ta den där röda. Så får jag åka till en sån här Old Boot Fort. Är det han som hade en kanon? Ja, jag ska stänga ner min stream. Då måste du ju fan skicka över eller spela till Josef. Ja, men nu tänker jag inte göra det bara för att ni sa det. Jag hade ju tänkt det. Jag bara undrade. Det lät som att du inte skulle. Jag blev ju asnervös. Tror du inte var kompisar? Nej, men vi får se hur det blir. Men vi har ett Jag sitter här så det är bara att hoppa in sen när ni är redo. Så, nu har jag varit och hämtat fyra stycken kistor då, när vi har suttit här och snackat. Så att jag kan spränga den här stora mörmen här borta. Tack Martin Boom för att du raidar Martin Rajoid boy! Är det några skelett kvar? Jag vill inte dö. Och där är den. Står och siktar på mig. Nej men sluta och spåna! Hur många är ni? Spräng inte min keg nu! Spräng inte min keg nu! Tack Nightbot för att du påminner folk om att lyssna på min musik. Tjoho. Ja, här har jag någon. Vars är du? No-scopen med snipernes. Det spånar nya skelett igen! Akta dig för min tunna nu! Dessa tunnor får inte gå sönder i förväg. För att jag har exakt fyra stycken och jag behöver fyra. Nu ska vi se hur många skott jag har i mitt vapen. Fyra. Det räcker. Så länge det inte spånar massor med skelett igen. Tjänar på att åka på spelningar. Ibland. Ibland inte. Fuck off! I will remember you. Will you remember me? Min sista keg. Kom igen. Åh, så trött jag blev. Min båt sjunker säkert också just nu. Med alla mina kistor på. Allt detta för en röd fucking merm. Min keg sprängdes. Min fjärde keg sprängdes. Min fjärde och sista keg. Jag har tre kegs kvar. Oj, oj, kolla! Tjena! Är du hungrig eller? Det har spånat skelett oavbrutet. Och de har kostat mig en keg. Och nu när jag vill ha en keg från dem så är de inte här. Orkar vi segla tillbaka dit? Hello Old Boot Fort, do you remember me? I'm back again, va? Så här har vi vår fjärde keg, nu ska vi segla tillbaka igen. Spåna inga skelett nu. För allt i världen. Nu får ni inte spåna längre. Tjena man! Nu ska det smällas här. Är du redo? Lägger vi dig där. Vi lägger dig där. Vi lägger dig. Dig vill jag ha.
på andra sidan här. Där. Dig. Vill jag ha framför här. Så, stå still. Stå still nu. Stå still. Vi ska ta kort här. Jag vill skjuta ett skott på Merman först. Och sen på en keg. Okej. Okay. Så. Och sen en keg. Nu tar vi det. Nu kör vi. Va? Kom igen då! Spräng! Bli klar för fan! Bli klar! Kom igen! Ett skott till. Kom igen! Han får slå. Han får slå. Han måste slå. Gå sönder nu. Gå sönder, gå sönder, gå sönder. Jag har kämpat för hårt för det här. Gå sönder nu. Kom igen! Kom igen! Jag måste äta banan! Ät banan. Fort. Gå sönder. Gå sönder. Gå sönder. Jag skulle fylla på en bananer. Gå sönder. Banan. Två bananer. Två bananer. Kom igen. Gå sönder. Jag har inga skott kvar. Gå sönder. Nu måste du gå sönder. Nu måste du gå sönder. Kom igen. Kom igen. Kom. Kom igen. Banan. Det här är min sista banan. Gå sönder. Gå sönder. Jag har kämpat för hårt för det här. Har bananen kvar eller? Nej. Det är så nära. Det är så nära. Kom igen då. Fuck. En banan. En banan. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Åh. Fuck. Fuck. Vi drar till båten. Vi drar till båten. Snabbt som attan. Snabbt som attan. Kom igen. Kom igen då. Upp på båten snabbt. Fuck. Jag fastnar under båten. Kom igen. Kom igen. Mer ammo, mer ammo, mer bananer. Mer ammo, bananer. Ammo. Här borta är bananerna. Bananer. Ät. Ät två, ta två. Så. Kanonkulor funkar inte. Det går inte. I will not forget this. I will come back for you. Hur mycket tid kan man spendera på en röd mermaid? Ja, ni. Jag har 71 kanonkulor kvar, det är lugnt. Här tar vi. Två kanonkulor kvar att skjuta. Känns nästan som att det är dags att ge upp snart. Alex kanske hade rätt. Men Alex sa också att man behövde 4 stycken kegs. Jag hade 4 kegs på den. Ändå dog den inte. This is not over, I say. Nu var inte läge att börja gråta. Din äckelkista. Sluta böla. Think we're having a Moby Dick moment. 6 krutskålar och 100 kanonkärle. Ja, det. Om ändå jag kunde
samla på mig så många i tid. Jag vet inte, vad säger ni i streamen? Vill ni se mig fortsätta kämpa mot den där, eller vill ni att jag ska ge mig någonting annat? Lite mer action. Jag är upp till er nästan. Just nu. Och det är klart ni ger mig mycket XP, men det som är bra för dig. Bomba upp skitet, fy fan. Ja, det är kul att se att ni har samma passion som mig för att döda den här. Det som gör streamen längre. Ja, då ska vi slåss mot en röd mermaid i några timmar. Stick härifrån! Jag har inte tid med dig! Nu ska vi hämta kegs. Hur många kegs ska vi ta till den här röda mermaiden, tycker ni? Jag tänker 6 stycken. Det är inte läge nu, skelettskeppsäckel! Stick! Fan, jag måste gå på toa alltså. Tänk om det bara är du på hela servern. Då, jag tror inte det är möjligt faktiskt. Utan det, om man är helt själv på servern så byter spelet server åt mig liksom. Vilket jag inte vill ska hända, för det betyder ju då att min mermaid som jag ska döda kommer ju inte finnas kvar på nästa server jag får i så fall. I'm back! Det är därför jag, alltså ifall de här var så här, att man kan hitta de här lite överallt. Då hade jag ju inte brytt mig så här mycket om just den här, men jag har bara dödat en röd i hela mitt liv. Vänta. Okej. Har den röda despawnat eller? No! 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 Jag har hämtat 8 kegs! För ingenting! Fuck. Oh, nu har jag 8 kegs på min båt, vad ska jag göra med dem då? Fuck. Oh, herregud.